Jag vill ha ditt liv. Jag tror att det är... Var inte det här? Vad fan är den basen nu då? Där har vi den. Eller ska vi ta... Jag tror fan... Eller så ta... Du! Det är... Kom. Eller så tar vi den här foundation här. Eller så tar vi den här foundation. Den här. Den här. Vad säger du? Sant. Ska vi ta den? Är vi beredda? 1, 2, 3. Kom igen nu! Hur många kastar vi? Kvar? Ja, 10. Är det väl? Kom igen! Hur många har du kvar? Jag har 2. Eller en har jag. Nej, vänta, låt den smälla först. Så du slänger den i onödan. Ja, släng nu. Posta mig. Det. Kom hit. Så. Han hade ganska helt okej faktiskt. Nej, det var inte så jättemycket, men... han hade ingen mer. Vi går nu. Gäller bara snabb, grabbar. Kommer du upp där? Ta mig fan, du kommer upp. Men hur? Ja. Det gäller bara så jävla snabb, grabbar. För det där. Kommit upp där. What the fuck? Kommer du upp där? Men hur fan? Oj, jag kom upp. Ja, det var värt. Än så länge. Vi väntar och ser innan vi... den där hästen... Den där hästen var inte där, hörru grabbar. Det är en häst utanför. Jag vet. Den var inte där tidigare. I know. Ja, vi bara kolla på min stream här så ser du. Vi fick 1000 sulfur tillbaka. Det här fick vi, grabbar. Lite mat. 1, 2, 3, 4, 5k. 200 klot, så vi fick tillbaka det. 500 metall. Helt okej faktiskt, grabbar. Lite farmer. Ja, det var en liten farmer. Hittills det bästa hittills av våra raids. Än så länge. Så att...